Du avgjorde ju derbyt mot AIK. Kan du berätta hur det var? Det är ganska svårt att beskriva i ord så, men med enorm glädje och stolt och sådär. För att det var ett, ja, alltså ett avgörande jag längtat att få göra också. Kommer du ihåg situationen? Hur det gick till? Ja, jag kommer ihåg. Den är svår att glömma bort, men jag trodde att Arnor skjuter och det blir ett dåligt skott som jag får rakt på mig och jag tar emot bara vänder och så jag helt fri med målvakt och tunnla han. Så blir det 2-1. Tänker du att du ska göra något liknande i det här derbyt mot Djurgården? Alltså om jag får bestämma, ja. Nej, men kommer en sån boll då är det samma grej. Och behålla kylan och bara lägga in den. Vad betyder derbyn för dig? Ja, det betyder ju, eller betyder. Det är en match man vill spela jättemycket. Det är matcher som såna här man vill spela liksom. Det är stort för både spelare och för fans och alla. Så det är kul. Nu har ni hemmaplan på det här derbyt. Märks det någon skillnad? Ja, enorm skillnad. Våra fans, det är fler, betydligt mycket mer fans och de ger mycket stöd och de ger kraft, tro mig. Det pratas ju en del om Djurgårdens derbyspök, att de inte har vunnit något derby sedan 2011. Är det någon fördel för er? Ja, alltså. Ja, som jag sagt tidigare, det är väl bra om de har det i deras huvuden och så. Men slutändan när man står på plan, man måste ge 120. Det går inte att bara slappna av och tänka att det kommer bara göra. Alltså 3 poäng kommer bara så. Man måste kriga hela matchen. Men du sa att du hade längtat länge efter att avgöra ett derby. Vad tänker du om möjligheten att göra det igen? Jag ska försöka ge mig själv förutsättningarna och allting och förbereda mig riktigt bra inför matchen så att jag kan ge mig förutsättningarna att göra det igen. Och jag tror det kommer bli en riktigt bra match.